Anders Hedlund heter jag, Life Science-analytiker här på Redeye. Jag står här med Pål Ryfors, vd på Episurf. Välkommen till Redeye. Tackar. Förra veckan, i slutet av förra veckan, så pressmeddelade ni om er Q3-rapport. Ja. Tänkte vi skulle börja med att dyka ner lite i finanserna där. Du kanske kan börja med att sammanfatta hur vi börjar uppifrån ner så att säga. Hur ser du på, till att börja med, order, godkända orders och försäljning? Bruttoorderingången ökar ju med, som vi skriver i rapporten, 93%, så det är klart att det är procentuellt en stor ökning. Sen är vi väldigt tydliga med att det är från låga nivåer, men det visar ändå på den potential vi har. Vi tycker att det är regioner i framförallt Tyskland där vi har etablerat oss fungerar som ett väldigt bra kommersiellt proof of concept, och det visar att det finns ett behov för det här. Nu har vi en strategi för att se till att fler kliniker globalt kan använda våra produkter och lösningar, och den strategin tycker vi levererar på. Så att, kortsiktigt bra siffror, men det ska även bli större ökning i absoluta tal också framöver. Ja. Hur, och ni nämner att ni är starka nu i Tyskland och särskilt i norra Tyskland. Finns det någon speciell anledning till det? Ja, i Tyskland så vi har en bra situation vad gäller reimbursement. Klinikerna är tämligen självbestämmande. Många seniorortopeder som helt enkelt väljer att ta in det här i behandlingsalgoritmen, och då är processen att sätta igång ganska kort. Det kan se lite annorlunda ut i andra länder. Vi har en ganska god patientkännedom i Tyskland också. Det är många patienter som hör av sig. Det har varit en hel del tidningsartiklar och även tv-inslag med mera som gör att patienter efterfrågar ett Episealer-implantat. Många går ju och väntar på knäprotes som vi har talat om. Och sen den sista dimensionen är ju Tyskland. Det är ju kanske klinikerna lite mer utav affärsdrivna än i andra länder. Och man behöver driva patienter till sina kliniker, och då kan Episealer-behandlingen vara ett jättebra marknadsföringsinstrument i tillägg till en bra behandlingsmetod. Så att saker har fallit på plats ganska väl för oss i norra Tyskland, och vi har nått standardisering på ett mindre antal kliniker jämfört med den stora massan. Men det är otroligt viktigt för oss att vi visar att det går. Och en annan viktig marknad kan inte nog understrykas är USA. Och ni har inte kommit igång med operationer där än. Vi var lite så där, tyckte att nu börjar det inte bli dags snart. Jo, det är vi besvikna över. Vi hade gärna gjort vår första operation i USA innan vi har släppt den här rapporten. Så här är det. Det är full aktivitet. Det är en enormt stor klinisk studie, och vi gör jättestora framsteg. Egentligen alla kliniker är identifierade. Vi har avtal på plats med de allra flesta. Detta gäller då både Europa och i USA. Europa är ju, där drivs ungefär halva studien. Flera kliniker är redo att rekrytera patienter, och vi vet att de har patienter i pipeline. Sen finns det vissa formella saker som gör att det har dragit ut lite mer på tiden än vad vi hade önskat, men det sker så mycket där, och det är inga i sammanhanget stora frågor, så att vi är ändå väldigt positiva och optimistiska. Och den totala tidplanen ligger fast. Ja, absolut. För de europeiska klinikerna låg ändå kanske 3-6 månader efter de amerikanska. Och nu blir det mer då en kalibrering av de två tidplanerna, den europeiska och amerikanska, att de sammanstrålar bättre. Så att på det stora hela förändras inte vår syn alls. Snarare tvärtom. Vi är väldigt glada att det här kommit igång. Och vi har ju nu också annonserat huvudprövaren, lead investigator. Och det är ett kanonbra namn, en kanonbra person, och han har ju en stor vilja att driva det här framåt. Och det kommer han göra. När vi pratar Pål, så vi pratar alltid klinisk evidens och klinisk utveckling. Och du trycker väldigt mycket på det i dina presentationer. Så jag vill att du sammanfattar också hur det har varit under kvartalet också, vad man kan förvänta sig framåt. Absolut, och det är som jag skriver i rapporten också nyckeln för oss. Det är något nytt, det är något som sitter i människokroppen, och
Det är en i grunden förändring av behandlingsalgoritmen för knäbesvär och det som leder till knäartros. Så det här behöver klinisk evidens för att ta fart på allvar. Och det finns ett antal publikationer i pipeline. Det är det handlar om, att få peer-reviewed. Är det resultat? Det som betyder något i slutändan? Absolut. Där har vi sagt att i slutet av detta året, kanske i början av nästa år, så kommer ett antal olika publikationer komma ut. Och den tidplanen ligger fast. Och vi har ju pressmeddelat så att säga interimsdata och resultat från till exempel den stora europeiska studien som pågår. Jag har pressmeddelat att det presenteras i olika kongresser, och det var väl 4 sådana offentliggöranden under senaste kvartalet, tror jag. Så att det är en stor ökning i aktiviteten där och intresset för de här resultaten. Så att det tuffar på enligt plan, och viktigast av allt, resultaten ser otroligt bra ut fortfarande. Det är vi glada för. En annan sak som också vi ser har dragit ut lite på tiden är då CE-godkännande för talsimplantatet. Vad har du för kommentar till det? Att det är precis som du säger, det har tagit mycket längre tid än vad vi hade hoppats på och trott på. Men att vi nu är ganska tydliga med att vi kommer ha det här på plats under innevarande kvartal, alltså 4:e kvartalet 2019. Sen förstår vi att trovärdigheten i den här frågan inte är den högsta, för det, så jag upprepar då att det har tagit betydligt längre tid. I branschen är detta ett problem. Certifieringsorganen är under enorm press av nya regelverk, och det gör att mycket av produktutvecklingsfrågor nedprioriteras. Men jag vet precis vilka frågor vi diskuterar med vårt organ, och jag vet precis vad status är på dessa, och jag känner mig trygg att detta kommer vara på plats under innevarande kvartal. Och det är vår absolut bästa gissning. Och avslutningsvis då, ni stängde, vad gäller finanserna, så ni stängde en företrädesemission här i somras, och du beskrev i ditt vd-ord att ni har nu cirka 5000 aktieägare. Hur ser du på förtroendet och dialogen hos aktieägarna att exekvera på er strategi? Men jag tycker att det är en väldigt transparent och öppen dialog, och jag tycker att den blir bättre och bättre. Och det är klart att vi har en tuff historik. Fjolåret var tufft i och med att vår då största aktieägare, som har stöttat bolaget i cirka 10 år, avvecklat sin verksamhet. Det var tufft för oss att gå igenom. Men det ligger bakom oss, och de 10 största ägarna idag äger cirka 40% av bolaget, och vi har upplevt ett ökat intresse för oss och för det vi gör, och antalet aktieägare har också ökat. Så att allt som allt är vi väldigt optimistiska om framtiden, och vi hoppas att det smittar av sig på aktieägarna, och vi är här för att leverera aktieägarvärde på sikt, och det är vi fast beslutsamma om att göra. Du är stor aktieägare själv också, Pål, ska värt att nämnas. Absolut. Tack för att du kom hit idag, Pål. Tack så mycket.